tar emot lite grann och sväljer då. Vad har du på sen, Figga? Lite snus. Och den där var ju fan större än mig. Du, den där vill jag ha. Åh! Jag stack mig på benen. Det fanns det inte såna där andra goda, jättegoda. Och din katt. Ni skulle ju vara med i det här Fear Factor. Det sticker i ögonen. Varför då? De äter ju också såna här skalbaggar och grejer. Det här är ju gott. Figge, hittar du något? Nej. Den där kan du ta, den var liten. Ja, ta den då. Ser den god ut? Ja. Titta hit då, Figge. Var det inte gott? Var det gott, Figge? Den var seg.